Tjena! Tack så mycket här. Idag ska vi testa på några andra grejer. Här har jag en mjölk choklad. Det är en choklad mjölk. Jag vet inte om man ska behöva skaka dem eller vad man ska. Men vi gör det för säkerheten. Man vet aldrig om det är något konstigt som bara ligger i botten. Vågar inte chansa. Ska vi se. Vi ska. Japp, där var en öppning med. En lille jävel. Så. Då ska vi se. Den är jättefull då, den är ända upp. Alltså det är som att dricka en milkshake. Så jävla god. Inköp på Klippkungen var det. 18 spänn. Den var svingod. Den var helt underbar. Den ger jag lätt 10 av 10 då. Så, ha det bra med. Hej!